Hej allesammans, Kristoffer Forsberg. Ha en riktigt god jul. Ät mycket gott och drick mycket gott. Och så ta det lugnt. Hej allesammen. Jeg ønsker god jul her fra Færøerne og fra Danmark. God jul, og så ses vi den 26. december, når vi møder Luleå. Jag vill önska alla en god jul och alla fans där ute. Hoppas jag får en riktigt bra jul och sen hoppas ni kommer att stötta oss 26 mot Luleå. Hyvää joulua kaikille! Hej, Niklas Adell här. Vi önskar er en god jul och ett gott nytt år. Ho ho, god jul på er och hoppas vi syns på annan dag. Tjena, jag vill bara önska alla som håller med Färjestad en riktigt god jul. Tjaba! God jul och gott nytt år! Hej! Zdravím všechny fanoušky FBK a přeju vám veselé Vánoce a užijte si to. Good deal. Vill bara önska alla en riktigt god jul och ett gott nytt år. Och speciellt ni från trakten hemma från Arvika. God jul. God jul till alla. Spis god mat och kos er med vänner och kjente. Så ses vi. God jul alla Färjestad-fans och speciellt god jul till Magnus Nygren. Hälsningar från PV. God jul! Jag vill önska alla en riktigt god jul och hoppas vi ses på annan dag när vi möter Luleå hemma. God jul! Tjena allesammans, Rickard Wallin här. Jag vill bara önska er alla en riktigt god jul och ett gott nytt år. Hoppas att vi ses i mellandagarna och efter nyåret och att ni fortsätter stötta oss på samma fina sätt. God jul! Bra! Bra! Tackar! Tackar! Tack.